3216. Aras har gjort ett eget lotteri. Han har skrivit ner några olika belopp på lappar som han sedan lägger i två skålar som ni ser här nu. Lotteri ser betala 5 kronor, ta en lapp från varje skål. Vinsten är summan av beloppen som lapparna visar. Så om jag skulle göra så här, att göra en liten så här, så att ni ser att jag har en krona där, 0 kronor där och 5 kronor där. Och det är samma sak här, en krona. Jag skriver här krona då. 0 kronor och 5 kronor. Så har vi 2 kronor där. Har vi 1 krona, 5 kronor där. Här har vi 1 krona, 0 kronor och 5 kronor. Nej, det här är 6 kronor, förlåt. Den här är 6 kronor. Jag hoppas att ni förstår vad jag gör. Jag adderar dem. 1 och 1 där. Det blir 2 kronor. 1 och 0. Det blir 1. 1 och 5 är 6. Och sen 0 och 1 är 1. Och 0 och 0 är 0. 0 och 5 är 6. Och 0 och 5 är 5. Okej. Okay. Och den här sista då. 5 och 1 är 6. 5 och 0 är 5. Och 5 och 5 är 10. Så alla möjliga utfall är 9 stycken egentligen. Så man kan vinna 2 kronor, 2 stycken 1 krona, man kan vinna ingenting. Och sen 2 stycken 6 kronor, 2 stycken 5 kronor, 2 stycken 10 kronor. En fråga är, ja, vad är sannolikheten att man får 5 kronor? Som ni ser, det finns 2 5 kronor, den här. Så är det 2 av 9 stycken, det är det. Sen tar vi B. Hon går med förlust, vinner mindre än hon satsat, så har vi 2 kronor, 1, 2, 3, 4 förlust. Då får vi 4 av 9, eller 4 niondelar. Så vi pratar om den här, den där och den där. Okej? Okay? Vi tittar på C. Hon vinner mer än hon satsar. Så har vi vinner mer än 5 kronor. Så har vi den och den. Så det är 3 niondelar eller 1/3.